Då har vi Tony Martinsson här. Ja. Årssäsongen är klar. Sportchef och allting. Ja, vad tycker du om vårsäsongen plus och minus? Och... Yeah. Vad är du mest nöjd med? Nej, men det är väl att vi har de poängen vi har. Idag fick vi ju slita förut, även om vi var i ledning så hade vi några avstängda lite skador, sjukdomar och så vidare. Mm. Så grabbarna gjorde en heroisk insats idag. Verkligen. Självklart så vill vi ju äga bollen mer än vad vi har gjort under våren, så det är något som vi kommer att traggla och försöka hitta någon ny spelare. Få lite större bollen, ja. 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 Men sportchef som sagt, nu är det sommarfönster, det är lite kortare då, men jag pratade med Glenn efter matchen också, men kontinuitet är viktigt. Han jämförde med andra lag som ligger som högre upp. De har ju haft en bättre kontinuitet både med tränare och framförallt lagbygget. Och vi har ju många nya, men nu ser ju på truppen just nu och sommaren. Arnor är borta nu och... Vad tänker du? Nej, men det blir väl några nya in. Självklart blir det alltid så. Det blir väl inte lika mycket som det har varit nu i två fönster, utan precis som Glenn säger, att jag har kontinuitet också. Det är jätteviktigt att skapa det. Så. Precis. Det var jättekul att se André Lukas idag med. Han gör ett jättefint jobb. Det var hans första match från start, var det inte? Gudensen, var inte hans första match från start? Eller? Ja. Ja, förra året gjorde han ju mål. Ja, men menar hela säsongen. Men nu är det ju där också. Ja, precis. Det, just det. Nej, men som sagt, våren med poängen är vi supernöjda med. De förutsättningar vi gick in med. Vi hade ett sent lagbygge, väldigt många nya och så vidare. Mm. Så nu är det att ta nästa steg för de grabbarna ledigt någon vecka och sen är det på till. Just det. Men sportchefer och deras söner, det är lite hett just nu. Vi har ju sportchefer och söner lite hett nu. Du har ju sportchef och Djurgården i målvakt i Norrköping. Ja. Det går ett litet rykte här om Jesper Jansson och sånt också. Är det någonting du kan kommentera? Nej, inte just nu. Utan det är så många namn att kommentera hela tiden. Ja. Vi vet vem man är i varje fall. Ja. Du har koll på honom i alla fall. Ja, just det. Just det. Men ni ser sommaren ut för egen del nu då? Nej, jag skulle vara lite halvled nu på dagar sen. Så blir det väl att jobba. Just det, när öppnar fönstret? 7 juli. Ja. Så det är ett tag kvar. Men... Då blir det extra mycket för din del, eller? Ja, det viktiga är väl att göra så mycket som möjligt nu så man förbereder fönstret. Just det. Och sen, du har ju en bakgrund som akademin också. Den måste vi säga något ord om. För att... Det här med unga spelare, det liksom alla pratar om det, hur viktigt det är. Och jag vet att Glenn sa det på uppdragsträffen, han ställde en skarp fråga till honom då, eftersom han kommer från ett land som är väldigt, väldigt bra med starka akademier. Då frågade han om, vad krävs det för att Norrköping ska få en akademi som är i paritet med de bästa? Och då sa han, det krävs pengar. Då frågade han rent ut, hur mycket pengar pratar du om? Vill du veta hur mycket pengar det handlar om? Vill du veta? Ja, det vill jag veta. Då säger han, om jag ihåg rätt, 25-30 miljoner. Ja. Och där kommer vi nog inte i dagsläget. Nej, han kommer ju från Danmark, så att jag menar... Precis. Men akademin, vi har haft några kullar där vi har slitit. Men nu så går det ganska bra. Vi ligger i toppen på P19 Allsvenskan. Nu spelar de idag då, mot Helsingborg. Nu vet jag inte tittat hur det gick idag då. Både 17 och 19. 17 ligger i mitten och 16 ligger i toppen. Mm. Och vi har fått med många spelare i landslag igen. Så vi har bra generationer. Så självklart kommer det vara några av dem som kommer in i A-laget. Kan du nämna, jag vet en svår fråga, jag måste ställa den. Det är mitt jobb att göra det, fast jag var tör. Men kan du nämna 2-3 spelare från akademin som du kan... De som är med och tränar mest är ju Ture Sandberg och Noel Senedio som ligger väldigt långt fram. Ja, hur gamla är de då? De är 05 och 06, så de är 17-18 år. Ja, just det. Så de är ju med och Ture har jobbat in i Allsvenskan redan. Så de går framåt, men sen så vet man att de är spelare, men samtidigt måste de få chansen också. Och sen även på sportchefer och släktingar, Alexander Fransson då, vad tror du om honom? Kan du tro något om honom? Jag vet inte. Egentligen, hans kontrakt går ut i Grekland, sen kan de förlänga det, så får vi se. Alltså, han har inte spelat i princip. Han har haft väldigt lite speltid. Ja, vet du någonting? Han har spelat väldigt lite i ligan och matcher och sådär. Så, vi får väl se vad som händer och sker där. Men. Just det. Du tror på en... vågar man tro och hoppas på en lite bättre höst av vår? Det hoppas vi. Ja,
Okej. Ja. Tack Daniel. Ja, ha en jättebra tack. Resa hemma också. Ja, och skön ledighet. Ja, det är väl, givetvis. Det är bra. Hej då. Tack. Hej. Bra Göran.